Tjena! Tunedal här. EU och freden, det är en stor grej. Svenskarna här gillar ju fred. Vi har varit i fred i 200 år drygt. Och när EU då propagerar för att men vi bevarar freden i Europa, då gillar ju folk det. Hurra, hurra för EU. Vi får fred. Tacka EU för det. Och så vidare. Och så hur är det med det? Jag minns om man går bara 5 år tillbaks i tiden och längre tillbaka, så fanns det en del EU-kritiker som sa att EU kommer att växa, det kommer att bli en politisk stormakt och vi kommer att få en EU-armé. Så småningom, var det folk som sa. Jag minns Göran Persson, socialdemokraten, fick den frågan, tror jag. Liksom. Nej. Det kommer inte bli någon EU-armé inte. Nej, du vet. Experterna som kom fram och totalsågade de där tankarna. Det var några stycken. Och de som föreslog att det var på väg åt det hållet, de var ju mer eller mindre knasiga. Skrämselpropaganda kallades det. Och visst, vi gillade inte den idén riktigt att Bryssel skulle bestämma över svenska soldater. Att någon tjänsteman där nere skulle ha fingret på knappen liksom. Kontrollera de gemensamma arméerna från alla de här 28 länderna. Vi tyckte inte det var någon fin tanke. Så hur blev det? Jo då. Vi har en EU-armé faktiskt på gång. Ja. Man hör mer och mer. Politiker pratar om det i Bryssel då, och tjänstemän och militärer pratar om fördelarna med att ha en stor slagkraftig gemensam styrka under ett befäl. Juncker har pratat om det nu och det är mer och mer snack om det. Och nu när Britannien ska lämna så blev det lite mer aktuellt. För Britannien är ju starkt allierad med USA. Och nu när Britannien lämnar så finns det kanske en större möjlighet att få enighet runt den frågan. Jag kan inte tänka mig att britterna har varit speciellt intresserade av en EU-armé. Okej, så vad tror ni? Tror ni att den här EU-armén som kommer, jag kan garantera att den kommer. Tror ni att den kommer vara fredsbevarande? Jag tror ju då inte det. Jag gillar inte tanken på att alla dessa soldater, alla dessa vapen kontrolleras från Bryssel. De där personerna är inte ens folkvalda, ska ni veta. Det vet ni redan kanske. De är inte ens folkvalda. Vi kan inte rösta bort dem. Juncker är inte folkvald. Han är tillsatt. Han är en tjänsteman. All right. Så det tror jag inte på. Jag tror inte det är någon bra idé. Men vi kommer att få det. Om Sverige är med. Då. När det sker. Ja. Och sen det här med fred också, det är ju trygghet, eller hur? Man ska kunna känna sig trygg och kunna gå ut på kvällen och lämna sina barn ute och sådär. På gården och leka. Så jag tycker det ingår i freden och vi har ju det klimatet i Sverige idag där vi får en ökad brottslighet. Och våldsbrott framförallt, men framförallt faktiskt våldtäkter ökar dramatiskt i Sverige. Vi har fler våldtäkter än vi har rapporterat fler våldtäktsförsök än något annat land i världen, förutom ett. Och det är Lesotho i Sydafrika. Det rapporteras över 50 fall av våldtäkt per 100 000 svenska invånare.
Och jämför det med Danmark till exempel, där det rapporteras 7. Okej. Och det här är ju ett resultat av en alltför stark invandring och EU. Yes. Så det är vad vi har fått. Ökad brottslighet. Så jag vet inte. Och de här oroligheterna vi ser i Sverige. Vi har 55 områden i Sverige där polisen inte kan öppna polisdörren. Och dit ambulanser inte åker utan polisskydd. 55 stycken. Det hade vi inte tidigare, naturligtvis inte. Så det är oroliga områden, kan man säga. Och vad händer när de växer? Och vad händer när det blir fler? Så här. Det känns inte fredligt. Okej. Så jag tycker vi kan glömma det där argumentet om att EU bidrar till freden. Jag tycker EU har en ganska utmanande attityd, till exempel mot Ryssland. Jag tycker det finns flera tecken som säger att vi har inte fått en fredligare värld tack vare EU. Och ser man lite längre fram i tiden så tycker jag definitivt att vi kan vara oroliga över det. Okej. Det var min första video på svenska. All right. Det kommer fler. Nästa gång tänkte jag prata om ett annat argument som sägs ofta. Det kanske är det vanligaste argumentet för EU. Och det är den förbättrade, förenklade handeln mellan länderna. Det ska jag prata om i nästa video, tror jag i alla fall. All right. Tja!